3211, som är särfiguren. Av en plåt som är 36 cm bred ska man bocka en öppen ränna med rektangulärt tvärsnitt. Bestäm basen b som funktion av höjden x. Så om vi tittar på, om vi gör det här rakt så har vi b här. Och vi har x här och vi har x här. Och sen de bockade. Ja, då gör de så att det blir en ränna då. Så det, och totalt är det här, är 36 cm hela den här. Det betyder b måste vara 36 subtraherat med 2x. Alltså hela den här är 36. Så om den här är x, den här är x. Det betyder att den som är kvar måste vara 36 minus 2x. Nu ska vi till, det här är a nu då. Har vi b är lika med 36 minus 2x. B. Tvärsnittsarean y som funktion av höjden x. Okej, så har vi egentligen, det är arean, är y, är lika med b multiplicerar med x. Men vår b är 36 subtraherat med 2x, så har vi multiplicerar med x, så har vi 36 x subtraherat med 2x upphöjt till 2. Det är vårt y. C. Vilka mått som ger största möjliga tvärsnittsarea? Det ska vi titta då. Vi behöver y prim är lika med 36 subtraherat med 4x. Om vi gör den till 0, så 36 minus 4x är lika med 0. Där är 4x båda led. Så den här är 0. Jag gör här nu så. 36 är lika med 4x dividerat med 4, dividerat med 4. Så är det x är lika med. Vad blir det? 36. Ja, 32 är 8, 9 blir det. X är 9, så det här är 9. Ah, nej, det är inte säkert att det är det. Vi ska testa först. Så har vi x och sen har vi y prim och sen y. Då har vi 9 där och det är 0. Och om vi testar y prim av 5 då, så har vi 36 subtraherat med 4 multiplicerat med 5. Då har vi, det här är 20, det är större än 0. Då är det plus där. Y prim av 10, så har vi 36 multiplicerat med, subtraherat med 4 multiplicerat med 10. Är mindre än 0. Så det ser ut så här. Då är det här är max. Är just det. Nu ska vi leta efter y av 9. Då har vi 36 subtraherat med 2 multiplicerat med 9 multiplicerat med 9. Här har jag den här. 18, det blir 18. 36 minus 18 är 18. Så 3 med 9. Då blir det då 72. Ja, 100. Nej. Vad gör jag? Alla. Vilken kast. Så, det ska vara 7 där. 2 där. Och 9 gånger 9 plus 7, 162 kvadratmeter, va? Kvadratcentimeter. Alltså den största arean
tvärsnittsarean är 162 kvadratcentimeter. Nu skriver vi här, det måste vara 9 där och 9 där. Och här måste vara 18. Så, då får man den största arean.